Eratosthenes sol, en metod, eller algoritm, att finna primtal. Eratosthenes, han var en astronom, matematiker och också geograf och poet. Som föddes i Kyrene och flyttade till Aten, där han studerade och sedan blev han kallad till Alexandria där han blev föreståndare för det berömda biblioteket i Alexandria. Han föddes 276 f.Kr. och dog 194 f.Kr. Han är känd, förutom att han var föreståndare för biblioteket i Alexandria, så är han ju känd bland annat för att han var den som först lyckades mäta jordens omkrets och detta alltså 200 år före Kristus. Och sen i matematiken så är han bland annat känd för att ha hittat den här algoritmen eller metoden för att hitta primtal som vi ska titta på nu Primtal Ett primtal är en, ett naturligt tal större än 1 som inte går att skriva som en produkt mellan andra naturliga tal. De naturliga talen, det är de positiva heltalen. Ibland räknar man också med nollan dit. men här har jag skrivit från 1, 2, 3 och så vidare. 5 är ett naturligt tal och det är också ett primtal. Medan 9, som är ett naturligt tal, är inte ett primtal eftersom det går att skriva som en produkt mellan två andra heltal, eller två andra naturliga tal, 3 gånger 3. Talet 534 lika så är inte heller det ett primtal för det kan skrivas som 267 multiplicerat med 2 och i sin tur 89 gånger 3 gånger 2. 5 är alltså ett primtal 3 är ett primtal, 2 är ett primtal och 89 är ett primtal och så 3 och 2 medan 9 och 534 och 267 är inga primtal Eratosten är sol. Ja, om vi ska försöka hitta alla primtal mellan 1 och 100 så kan man skriva upp det på det här sättet, i en tabell. Och då börjar vi med det första talet, 2. 2 är ett primtal. Men alla tal som är jämnt delbara med 2 är ju i sin tur då inga primtal. För de kan ju delas upp i två faktorer, där 2 är den ena. Då stryker vi alla tal som är jämnt delbara med 2. Nästa tal i listan här, det blir 3 som är ett primtal. Men det betyder då att alla tal som är jämnt delbara med 3 inte heller är några primtal. Och då stryker vi dem. Det är ju vårt tredje tal i listan. Nästa tal som inte är struket, det är 5 som är ett primtal. Och Likadant här då, alla tal som är delbara med 5 stryker vi. Och Det är ju dels de, men också de som redan är strukna Det vill säga 10, 20, 30, 40 och så vidare. Nästa tal i listan som inte struket, det är struket är 7 som också är då ett primtal. Och var sjunde tal är ju då jämnt delbart med 7 och ska också strykas. Och Kan man sin multiplikationstabell så är det lätt att hitta dem. Så! Sen kommer en, en regel som säger att om vi har valt att hitta alla primtal upp till 100 i det här fallet, ja då kan vi ta roten av 100 som är 10. Och Nästa tal som inte är struket i listan det är 11 och 11 är större än 10. Det betyder att nu har vi hittat alla primtalen. Det är 11, 13, 17, 19, 23, 29 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 och 97. Alla de som är markerat med grönt är alltså primtal som ligger då under 100 och det är då alla de tal som inte har blivit strukna. Så regeln är alltså att har man kommit upp till ett tal som är större än kvadratroten ur det tal som är det maximala talet i listan, ja då har man alla de tal som inte är strukna som primtal.